Tjena allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Jag hoppas allt är sjukt bra med er. Idag så står jag här utanför Mall of Scandinavia med ingen mindre än kameramannen Alvand Asghari. Jag tänker filma så här en väldigt efterfrågad video. Det är väldigt många som har bett mig göra så här intervjuer på stan och så. Och typ så här sex frågor, det är väldigt intressant. Så det hade jag tänkt göra nu, så vi kör. Tjena kompis, en fråga. Tjena, Elliot. Trevligt, vad heter du? Daniel. Kan du prata lite högre? Daniel. Daniel, yes. Jag står här med Daniel. Hur är läget? Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra med mig också. Tack för att du frågar. Jag tänkte bara kolla med dig. Visste du om att 5 myror är fler än 4 elefanter? Ja. Visste du det? Nej, det är inte sant. Hur är det inte sant? Oh, retard alert! Vadå? Hur är det inte sant? Alltså det är mer. 5 myror är fler än 4 elefanter. Ja. Ja, det är en mer. Det är en mer? Ja. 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 Ja, det är exakt så det är. Det är så det är. Ja. Ja. Jag har inget mer att tillägga. Jag tänkte kolla en grej. Det är så att jag och mina kompisar, tjejkompisar, har ett litet problem. De säger att storleken spelar jättestor roll. Gör den det? Det sparar inte jag på. Du har ju lite... Nej, erfarenhet. Okej, men visste du om att 5 myror är fler än 4 elefanter? 5 myror är fler än 4 elefanter, ja. Visste du om det? Ja. Det visste jag, ja. Det visste du? Ja. Jag har varit ute och turnerat med Eva Remeus. Vad sa du? Jag har varit ute och turnerat med Eva Remeus. Och vem är Eva Remeus? Ja, hon var med i den. Kan vi stanna lite? Det 5 myror är fler än 4 elefanter. Ja. Nej, jag står här med... Elin. Jag har lite fråga. Ja. Jag och mina tjejkompisar har lite problem. Oj då. Ja, det är så att de säger att storleken spelar någon roll. Vad tycker du? Nej, jag vet inte. Eller... Ja, ibland kanske, men ibland. Det beror på ju prestationen också liksom. Men... Så man kan liksom ha en så här lite... Ja, vi pratar snoppar nu alltså. Ja, ja. Ja det är klart man kan. Absolut. Och det... Jag inte, alltså, om jag ska vara ärlig, jag har inte jättemycket erfarenhet av jättesmå liksom, men... Så du gillar stora, alltså? Som sagt, jag har inte så mycket erfarenhet av små, men... Jag tror inte att det spelar jättestor roll. Okej, tjena. Jag står här med... Ingrid. Ingrid och... Britten. Det är så att jag och mina tjejkompisar har ett litet problem. De säger att storleken spelar jättemycket roll. Men vad tycker ni? Ni har ju lite erfarenhet av det här. Det är så länge sedan så de har glömt bort. Om du skulle få välja liksom, en stor eller en liten, vad tycker du? Mittemellan. Mittemellan. Och vad tycker du? Ja, det är väl mittemellan. Svara på. Vad får en tjej dålig i sängen? En tjej som dålig i sängen? Ja. Hur är en hon? What the fuck? Om hon inte stannar högt. Ja, om hon inte vill jobba. Alltså om de inte jobbar då och bara låter den göra jobbet, nej då är det inte bra. Vad tycker du? Ja, hon måste visa att hon också liksom vill. Hon ska stanna högt liksom. Ja. Men alltså hon måste visa att hon gillar det liksom. Du kan inte visa hur man stannar bra. Ja, bror. Nej, det är lugnt alltså. Ja, du kan ju visa för du har ändå så här lite. Nej, jag kommer inte göra det. Vad tycker du? Men det är bra. Det är bra. Kan du visa lite snabbt vad man gör? Man gör lite snabbt. Stanna bra. Ah. Jag står här med Theo och Kalle och John. Theo, Kalle och John. Om ni fick säga en sista sak till ert ex, vad skulle du säga då? Fuck you. Ja, fuck you också. Vad du skulle säga? Ja, fuck you också. Vadå bara fuck you? Ja, dra åt helvete funkar också. Det går också bra. Saknar ni henne? Har ni några ex? Nej. Alltså, här, om ett ex hotar. Jag har inga tjejer. Har du killar? Nej, jag är inte bög. Det är inget fel att vara bög heller. Du har ett ex? Alltså nej, inte riktigt. Nej. Det är typ såhär dagis i så fall. Vad får en tjej dålig i sängen? När hon inte kan rida, bra. När hon är ful i ansiktet då funkar det inte så bra alltså. Men varför gör hon i sängen då? Ja, då kanske har en nice kropp du vet, men sen kanske det händer någonting som gör henne ful alltså. Och då blir hon dålig i sängen? Ja, exakt. Då man blir måste hon dålig. Våga också. Ja, exakt. Ja, exakt. Man måste sära på benen och inte bara vara... Okay. Ska hon ta initiativet? Nej, inte du? Nej, killen! Inte för mycket, men såhär... Exakt, hon måste också... Exakt. Yes, tack så mycket grabbar. Sådär ja, det var allt för den här intervjuvideon. Ifall ni tyckte om den får ni jättegärna lämna en tummen upp. Det var någonting helt nytt på min kanal. Och ifall den här videon får 1000 likes så kommer jag göra en till intervjuer. Ifall ni vill se det.
Så glöm inte att lämna en like för den här videon, följ mig på Instagram, prenumerera på mig, så ses vi i nästa video.